Men hur många som förhållanden partners har du just nu? Får jag använda dina frukter här? För att visa. Ja, det här är jag. Det här är min pojkvän. Min livspartner. Mitt primära förhållande. Sen så har vi, det här kan vara min partner som jag träffar ganska sällan. Här har vi min partner som det längsta förhållande jag har varit i. Han är gift och har barn. Och sen så har jag riktigt nyligen träffat en ny person som också är gift och inte har barn. Så i princip 4 förhållanden. Idag är det mer okej att prata öppet om sex och sexualitet än det var för bara några år sedan. Men någonting som lever jättestarkt kvar är tvåsamhetsnormen, att man ska vara 2 stycken tillsammans. Hur är det då om man älskar flera? Eller om man inte älskar någon och inte överhuvudtaget bryr sig om sex? Jag tycker det kan vara ganska svårt att prata om sex och jag är inte ens helt 100 bekväm att prata om det med mina vänner i alla lägen. Och här har jag nog 26,5 minut ännu att prata om sex på TV, så att det här blir kul. Sonja, du är glad på ditt körkortsfoto. Ja. Får man vara glad på passfoto? De sa åt mig att le. Jag ser ut som en ungdomsbrottsling. Fagra, Uleåborg, Hegra. Kiitos, capital of North of Scandinavia. Välkommen till Uleåborg. Själv förkroppsligar jag ju lite tvåsamhetsnormen. Jag menar, jag är i ett långt förhållande, förlovad och jag trivs jättebra med det. Samhället så stöder ju hur jag lever på alla sätt alltså. Så det är ju det här när normerna blir snäva och någon påverkas, någon vill leva på ett annat sätt och samhället kanske tittar snett på det sättet att leva. Det är ju då man får problem. Hej, hej! Så här bor du? Idag ska jag träffa Eri Lassila, som är icke-binär och asexuell. Jag har hört väldigt lite om asexuella. De kanske inte är den mest högljudda gruppen när det kommer till minoriteters rättigheter. Att vara tvungen att stå upp för sin rätt att inte ha sex, det känns som att det borde vara en icke-fråga. Men tydligen är det inte så. Hur definierar du att vara asexuell? Jag känner ingen sexuell attraktion och jag vill inte ha sex även om jag hade en förhållande. Men du definierar dig också som icke-binär och vad innebär det då? Att jag är inte en man och inte en kvinna, jag identifierar inte med de binära könen. För mig och för många andra icke-binära människor så handlar det också om könsdysfori som påverkar sexualitet och allt sånt. Okej. Och det, dysfori innebär att? Att man inte är nöjd med den kropp man är född i. Okej. Om man går som tillbaka då, hur gammal är du idag? 23 år. 23 idag. När insåg du att du var asexuell och icke-binär? Och, ja, hur var det här uppvaknandet? Vad kom först? Asexualiteten kom först. Att jag var 14 år gammal då jag upptäckte den. Ja. Och sen, jag hade ett förhållande som gick fel på alla möjliga sätt då i 14-årsåldern och sen fattade jag att jag är asexuell. Och sen med det här icke-binära saken är att jag var 21 år gammal, ja det är 2 år nu. En annan människa sa till mig och en annan flicka att hej flickor. Och jag var typ, vad äckligt att kalla en yngre kvinna flickor. Och sen började jag tänka att är jag en flicka? Passar den här termen till mig? Och sen fattade jag att det inte passar. Men vet folk vad asexualitet är? Lite. Vad tycker du skulle vara viktigast att folk vet om det? Asexuella människor kan ha sex. Ja. Alltså det är helt normalt att de har sex. Asexualitet säger bara att det är 2 helt separata saker. Men
fördomar då? Vilka stöter man på där? Folk tycker också att om man är asexuell så tycker man inte alls om fysisk närhet och fysisk kontakt. Och det stämmer inte. Och jag läste någonstans att det finns 1% cirka av befolkningen skulle vara asexuella. Jo. Har du stött på de siffrorna? Jo, det stämmer troligtvis. Ja. Och sexualitet uppskattar man är cirka 1% av befolkningen. Kan det egentligen vara mer? Överlag när det gäller sexualitet och olika saker som faller ut över normen så tänker man att det om någonting så kan vara så att det är underestimerat i forskning eftersom folk delvis kanske inte vågar svara så som de vill och delvis kanske så kan det vara fenomen som inte folk vet så hemskt mycket om för att kunna känna igen sig. Vad har vi för normer kring sexualitet i Finland? Några normer som är ganska starka även i dagens Finland är till exempel tvåsamhetsnormen. Det har också lite under de senaste åren speciellt börjat lösas upp. Det har blivit mer tal om till exempel polyamori, fler förhållanden och längs med tiden har det också funnits lite variation i till exempel hur populärt det är med att gifta sig. Och det är någonting som de senaste åren har varit lite på nedgång också i Finland. När man ser på typ skilsmässostatistik som ligger kring 50%, så då börjar man kanske ifrågasätta hur bra tvåsamhetsnormen funkar. Vad gör det här när normer blir snäva och kanske folk tvingas in i dem utan att egentligen trivas där? Ja, normer överlag är kanske då inte alltid så hemskt bra just eftersom det kan begränsa folks val. Så har vi hemskt strikta normer så leder det ju, kan en konsekvens vara det att vissa inte får leva så som det skulle vara bäst för dem att leva. Tjenare! Hej, Linn. Linn Wilhelmsson är polyamorös, vilket i hennes fall innebär att hon har flera parförhållanden samtidigt. Polyamorösa relationer kan se ut på 1001 olika sätt, men det finns vissa begrepp som är bra att ha koll på. Ju mer jag har läst på om polyamorösa och allt det så är ju som så mycket termer. Om du skulle som dra lite grundtermer, att vad är vad? Jag talar till exempel ganska ofta om till exempel mina metamorer. Alltså en metamor är ens partners partner. Det är kanske ett ord som folk inte brukar känna igen. Och flersamhet är liksom helt enkelt bara motsatsen till monogami. Ja. Flersamhet kan ju också vara till exempel otrohet, medan då etisk flersamhet är då till exempel polyamori. Finns det några andra begrepp som du tänker ska vara bra att reda ut så här så vi vet att vi pratar om samma sak? Ja, precis. Något sådana speciella polyord till exempel, man brukar tala på engelska åtminstone NRE, New Relationship Energy. Och det är liksom det här i princip ny förälskelse i ett nytt förhållande. Så till exempel så upplever jag jättemycket NRE just nu för att jag har nyligen för några månader sedan träffat en ny person som är i mitt liv. Så att, och det liksom skiljer sig då från den kärlek som jag har för typ min primära partner. Liksom, när ni vet sådär, ny förälskelse är en viss grej, att man är liksom helt rosa och fluffig och svävar på moln. Sen vad man vill kalla sig så det är väl nog väldigt individuellt. Så jag skulle inte säga att jag har ett öppet förhållande. Även om jag ju i princip har det. Men det får en fel klang för mig. Det låter som att jag bara knassar runt. Polyamori har ju mer att göra, ska jag säga, med det här att det är liksom öppet både på romantisk och eventuellt en sexuell nivå. Medan med öppna förhållanden så brukar det vara det att man ska inte förälska sig. Men är det vanligt det att folk gifter sig till exempel som är poly också? Ja, alltså absolut. Jag menar, en av mina partner är gift. Han var nog i det förhållande liksom då vi träffades. De liksom gift sig för några år sedan. Och de är nog, liksom vårt förhållande har inte på det viset förändrats. Nej. Okej. Hur var det när du kom ut? Hur reagerar familj och vänner och så? Familjen reagerade ganska konstigt tycker jag. För jag själv ville skriva en Facebook-inlägg där jag kommer ut ur skåpet.
Och innan jag gjorde det så ringde jag till föräldrarna och berättade att okej, det här är vem jag är. Och de sa att jag borde vänta ett typ halvår eller något sånt. Att om jag fortfarande om ett halvår tycker att jag är icke-binär så sen kan jag skriva ett Facebook-inlägg och komma ut ur skåpet till alla. Okej. Alla nära och kära. Och jag orkade vänta 48 timmar. Farsan är fortfarande inte helt okej med saken att jag är icke-binär, eller den här faktan att jag är icke-binär. Han tror inte på saker han inte kan se. Så det är orsak till detta. När du talar om att komma ut, var det då det här med icke-binariteten, men som, hur har folk tagit det då jag är sexuell då? När jag kom ut till min mamma när jag var 14 år gammal, så jag har varit ganska öppen om det sen dess. Största hatkommentaren som jag får, den mest vanliga, är just det att asexuella inte tillhör LGBTQ-communityn. Eller att det är bara en preferens att vara asexuell. Okej. Att det är inte är sexuell läggning, att det är bara en preferens. Aha. Vilket inte stämmer naturligtvis. Tonåren är ju alltid ganska känsligt och så. Jag tänker när du var 14 år och insåg att du var sexuell, hur kändes det då? Det kändes jättekonstigt för jag faktiskt, på den tiden så fejkade jag faktiskt att jag var intresserad i en kille. Alltså jag var så desperat att se hetero ut, att folk skulle tänka att jag är heterosexuell. Så jag faktiskt har fejkat att jag var kär i en kille. Hur gick det då? Dåligt. Jättepinsamt. Det här att man är asexuell så sa du kan innebära att man ändå är intresserad av romantiska förhållanden och så. Upplever du det som besvärligt eller som svårt att bli det ett hinder ibland eller sådär? När du försöker du hitta ett romantiskt förhållande ens? Nej, de som jag har varit romantiskt intresserad av, så de har först varit mina vänner. Alltså vi har först haft likadana hobbyer eller något sånt. Eller studera i samma universitet eller något sånt. Och sen väcker den här intressen. Jag börjar nog som inse hur privilegierad jag ändå är som heteroman. Att det är ju ingen någonsin som ifrågasätter mig. Att jag har ju som världens öppna motorväg för mig och bara att köra på, ingen kommer stanna mig vid någon rödljus. Eri till exempel måste ju som förklara sig av flera anledningar i princip varje dag. Att orka ta den diskussionen varje gång, alltså det är strångt. Alltså att ha flera förhållanden, jag tycker man har ju ganska fullt upp med att ha ett som man håller bra lid i. Ja, alltså. det är lite koordinerande så att man liksom för att se att inte någon känner sig bortglömd eller sådär. Men då har jag ju bara ett primärt förhållande också, att delvis av den orsaken att jag tror inte att jag skulle ha tillräckligt med tid eller intresse av att liksom satsa så mycket på flera förhållanden samtidigt, att det låter inte som någonting jag skulle vara intresserad av. Men det här med primära förhållanden, som att hur skulle du beskriva, vad är ett primärförhållande då? För mig så betyder det att det är ett sånt förhållande som jag prioriterar när det kommer till tid och uppmärksamhet och sånt. Och till exempel så har jag väldigt svårt att tänka mig att jag skulle bo tillsammans med någon annan än min primära partner. Men när var det som du insåg att du var poly? Jag tror aldrig att jag egentligen har varit särskilt monogam, men jag visste inte att det fanns något alternativ till det. Så tyckte jag att det var dåligt på förhållanden. Det jag liksom kanske inte alltid lyckades hålla mig till de överenskommelser som mina dåvarande förhållanden liksom hade. Och sen i något skede så insåg jag det här att det finns något som heter polyamori. Det är ingen som far illa av det, ingen som ljuger och liksom alla är okej med det. Varför skulle jag inte? Jag tror att det skulle kanske vara nyttigt för de flesta här i livet att på något vis ifrågasätta att vad vill jag ha ut av ett förhållande och vad liksom är det den typen av förhållande jag är i. Du har ju också forskat i kvinnors sexlust. Och vad har du kommit fram till? Det som vi hittade var att sexlusten minskar mest för de kvinnor som är i samma relation över en längre tid, jämfört med då kvinnor som är singlar eller kvinnor som under den här tiden har ett nytt förhållande. Kom det fram varför?
en sak som skulle kunna förklara det skulle kunna ha att göra med just det här att människan kanske inte är så hemskt monogam till sin natur och att det över längre tid så blir mer intressant med att ha sex med andra än sin partner. Kan det då vara så att vi har en tvåsamhetsnorm som är här lite och spökar för vissa då? Det kan vara. Och om man riktigt kollar kallt på de här resultaten så skulle en slutsats ju kunna vara att det inte lönar sig att vara i långa relationer eftersom det leder till en lägre sexlust. Men där kommer så många andra faktorer in som spelar en roll. Det var en finsk studie som hade frågat om man tycker att sex blir bättre med en partner som man känner bra, och där hade då majoriteten svarat jo, vilket skulle kunna tyda på att det åtminstone finns något värde i att lära känna sin partner bättre. Hej, hallå. God dag. Hej. Vi måste alltid jobba för att få relationer att funka. Ingenting kommer gratis. Men vad är ett bra förhållande? Vi har bjudit in Lins kompis Markus Koivisto på middag. Han är också poly, liksom Linn. Jag känner det är säkert bra att säga än en gång att ni är alltså inte tillsammans. Ni är bara bekanta. Vi träffades första gången i höstas. Ja. Ja. Men hur länge har du varit poly, eller kan man inte säga så? Är det något man bara inser i något skede kanske? Jag tror att alla har en personlig syn på den saken. Själv var det så att jag alltid haft det att jag blir väldigt enkelt förtjust i människor, oberoende om jag är i förhållande eller ej. Men fast jag varit i förhållande så har jag blivit lätt förtjust, och så har jag aldrig känt mig väldigt svartsjuk. Och sen råkade jag in i ett förhållande som man kunde kalla poly. Att den personen jag blev liksom förtjust i och började sällskapa med andra människor redan från förut. Och sen först flera år senare fick jag höra termen polyamori. Liksom. Så för mig var det en term som beskrev vad vi redan gjorde. Ja. Är det mycket konflikthantering eller som just det här att bolla med olika människors känslor också? Att man måste ju vara jättemedveten, tänker jag, om som alla hela tiden. Blir det jobbigt det att på så sätt vara tvungen att ta så många i beaktande? Jo. Ju mer människor man sätter liksom i ett rum, desto mer gräl och konflikter kommer det ju att bli. Vad är ett bra förhållande då? Det är ju inte så lätt att definiera heller. Men jag kan tänka mig att ni också tänker på det oftare. Ja, alltså, om man tänker på liksom, att folk ofta tänker att om ett förhållande tar slut så är det ett dåligt förhållande. Liksom för det till sin slutsats så kommer man fram när det är döden som skiljer oss åt som gäller. Jag tycker själv att ett lyckat förhållande definieras av det att din partner dör. En rätt makaber tanke. Ja. Så man måste hitta på något bättre. Så själv har jag funderat på till exempel en sån definition att ett bra förhållande är ett sånt där man båda lämnar varandra i bättre skick. Ja. Men det är ju jättebra som måttstock ändå. Vad som händer så händer på vägen, men om det är bättre när man avslutar så är det ju absolut. Då har ju en bra förändring skett ändå. Ja, precis. Sen en annan utmaning att hur ska man göra med barn, hur ska man göra med familj? Så då liksom börjar folk reagera på det mera. Ja, det tänkte jag på just att som polyfamiljer och som att det måste ju bli krångligare, tänker jag nog. Alltså ett praktiskt problem jag vet att folk har stött på är till exempel om de är då 3 som bor tillsammans och så har de barn och sen kommer alla 3 på föräldramöte. Ja. Men det är som... folk kanske tänker ganska långt ändå att så länge det berör ingen annan, men när ett barn kommer in i bilden så då tänker kanske folk utifrån att men då berör det någon annan, alltså barnet. Ja. Men sen på något vis är det sådär att sen att det automatiskt ses som någonting som skulle kunna beröra negativt är ju som ja, att hur kommer liksom den tanken? Samma vis som det här att samkönade par som har barn, att det så säga, ja men tänk på barnen. Liksom, så att, vad är liksom den negativa aspekten som man tänker att skulle liksom komma in där? Att varför, liksom, så fort det går från normen så är det så att men det är någonting som saknas eller någonting som måste vara fel.
Tvåsamhetsnormen upplever jag ju som är väldigt stark i samhället, men hur ser du den som står lite utanför den? Den är en dålig stereotyp. Att det är bara en sårande stereotyp att alla måste skaffa barn, familj och vara intresserade av sex och vilja gifta sig och allt sånt. Och sen när jag är inte alls intresserad av det så är det är bara en sårande stereotyp. När man talar om parförhållande med folk eller om man träffar folk som är i en parförhållande så tänker jag att okej, det här är igen en norm som jag bryter mot. Men hur skulle ett optimalt förhållande se ut för dig? Liksom vilken som helst förhållande men utan sex. Det är bara så enkelt. Och när man är inte inne i dating-scenen så slipper man en massa drama och transfobi och allt sånt. Äckligt. Det här spekulerar jag bara, men att jag tror att när man som du har en sån här situation så hamnar man och tänker över mycket mer att vad tycker jag och tänker och känner om såna här saker. Ja. Nu tänker jag på såna saker också, men jag tror att det blir bara i större utsträckning. Ja, de flesta cis-heteron tänker inte om deras könsidentitet eller sexualitet. De bara tänker inte om det, för de behöver inte. Om ungefär 1% är asexuella av som världens befolkning, nu är det ändå en hel del, men tror du alla har fattat det som är det? Nej, för det finns massor av folk som fortfarande ifrågasätter deras könsidentitet eller sexualitet men inte har kommit på den labeln eller den namnen för sexualiteten som de vill använda. Precis. Vad skulle ni säga, vad är som största fördelarna med att vara poly då? Det är att man kan få liksom, stöd av flera personer. Man kan få liksom, ha känslor och liksom, motta känslor från flera håll. Om man tänker sig att varför skulle man ha mer än en vän här i livet? Om man liksom jämför med vänskap. Sen ju fler vänner man har desto mer liksom, inte vet jag, kärlek och vänskap och stöd och liksom allt möjligt. Allt möjligt positivt. Det negativa också förstås, men jag menar... Alltså det kräver mera energi att upprätthålla. Absolut, ja. Tycker jag kanske. Jo, det gör det ju. Och sex är skoj. Ja. Absolut. Men vi var lite inne på den diskussionen här just att folk tänker direkt att det handlar som så mycket om att ha massor av sex egentligen och då med olika människor och så. Ska man vara ute efter sex så finns det nog enklare sätt. Ja, precis. Bra sagt. Ja. Liksom så, det är liksom att lite... Det låter som ett väldigt komplicerat sätt. Så liksom, det har nog mer att göra med kärlek. Jag själv tycker att sex och kärlek går nog hand i hand. Alla är inte har samma åsikt. Nej, men det var en väldigt jag kan tänka mig, jag vet inte, jag tänkte säga spot on beskrivning, men jag är inte poly så jag kan inte säga att det var spot on, men det lät jäkligt bra. Varken Linn eller Markus sticker under stol med att det kan vara ganska komplicerat att bolla flera förhållanden samtidigt. Jag menar, det kräver jättemycket tid och energi. Jag är imponerad av att de klarar av det alltså. Det måste ju vara otroligt svårt, tänker jag, från mitt så här monogam norm synvinkel. Går vår inställning alltid som mot liberalare eller går det lite som upp och ner? Trenden i Finland så har under de senaste årtiondena eller flera årtionden nog varit mot det liberalare hållet. På ett mer globalt perspektiv så har det inte alltid gått åt det mer liberala hållet. Ja, det händer mycket i världen som också går mot ett mer konservativt håll vad gäller sexuella normer. Det är ingen självklarhet att vi alltid är på väg mot ett mer liberalt håll. Det är så kopplat till politik och till vad som händer runt omkring i världen. Men när vi har ett ganska så här sexualiserat samhälle så till exempel om man hör att någon är asexuell så tror jag de flesta blir ganska så där chockerade, lite så där, men va? Nej, att det kan ju inte riktigt stämma. Varför blir vi så förvånade då?
vi har kanske en bild av vad som är ett bra liv och vad som är ett önskvärt liv, och sexualitet är en ganska central del av det. Och då kan det vara svårt att på något sätt tänka sig att någon skulle vilja leva ett liv som kanske inte innebär att sexualiteten eller sexuella relationer med någon skulle spela en så stor roll. Det kanske är ganska arrogant att tänka att man sitter på sanningen om vad som är ett liv värt att leva eller ett önskvärt sätt att leva sitt liv på. Majoriteten av oss lever 2 och 2. För somliga funkar det och för somliga inte alls. Men viktigast är att du vågar lyssna på dig själv, vad som känns bra för dig. Och låt inte någon annan diktera vad du ska göra. Och framför allt, var inte den där personen som säger åt andra hur de ska leva sitt liv. För det har du inte ett skit med att göra.